Jag är i Denver i Colorado för att ta reda på hur Peter Forsberg kunde bli sin tids bästa hockeyspelare. Och dessutom så ska vi träna här då. Så Peter, han har fixat lite istid för oss här i Denver. Whose gear is that? Is it yours? Yeah. How's your skates? They all different. Men när vi kommer dit, då är inte vi ensamma i omklädningsrummet. Och jag tycker jag känner igen den där killen som Peter pratar med. Hey, bring your 10 bucks. Well, the cost 10 bucks. Cost 10 bucks to skate, buddy. First time you had to pay to skate, huh? First time Forsberg had to pay to play hockey. Wait till Hayduke hears this, he's gonna love it. Putte hänger ju också taket, han är en gammal klassiker. Fint. Det var han som in. Adam Foot. Var han det? Okej. Futtis hänger också i taket. Det där är Adam Foot. Här är han bredvid Foppa. Och här är han i korridoren på Avalanche hemmaarena också bredvid Foppa. Och här är han i samma omklädningsrum som jag. Have you even skated on the model? No, but I skated twice with a junior team. That's like 3 weeks ago. You'll be it's all right. And then I skated with Gunde once. It's 320s. It's not stop time. Oh, so you play, yeah? Oh, it's kind of a real game. It's real, buddy. Okay. Yeah. How good are they? Is he going to be okay? Or you know what? The adrenaline will be going. And, oh, okay. Och Gunde, tydligen är det 3x20 i alla fall match. Och det är riktig match. Så Foot är ju med. Sakic, Hayduke. En som heter Brett Clark som spelar Avalanche ett tag. Och så några hyggliga andra lirare. Så du får se hur det går. Ja, det här tog ju en oväntad vändning. Det jag trodde skulle bli en träning ensam med Peter har gått och blivit en riktig hockeymatch. Och det med Peter Forsberg, Adam Foot, Milan Hayduke, Brett Clark och Avalanche förra kapten Joe Sakic. Och så en längdåkare från Dalarna. Ja, det är match på en gång. Här gäller att köra allt jag kan och försöka inte bli ett rundningsmärke. Men kolla på Peter. Han gör mål på mål. What's the reason that Peter's so good? He's a freak. Which is a compliment, like, likes to win more than anyone else. Till sist lyckas jag åtminstone göra en bra grej på isen. Men Peter är såklart inblandad i det med. Han lyckas slå en lång passning till mig tvärs över hela isen. Och jag slår tillbaka den till han och han gör mål. Men det måste ju innebära att jag fick en assist i alla fall. Jag kanske kan bli bra på det här ändå. Eller inte. One more with me.